en kvar. Okej, men du kan springa med mig, tycker jag. Ja, det kan jag göra. Måste levla och sådär. En jäkla traktor. Vilken traktor? Jag stod där. Va? Vad pratar du om? Staketet nu då? Men sluta, du får inte vara min coach. Jag vill ha tillbaka raptor. Ej, får jag springa snabbare? Pengar. Gör uppdrag snabbare. Jag petar mig i öga. Du måste hoppa. Få häst hoppa högre. Men det är ingenting att hoppa över här ens. Va? Oj! Det hade varit jättekul om man hade så på kvällen. Alltså inte som ett event. Utan bara själv. Alltså det. Bara ha det kul. Att man gör så här. Våga göra grejer. Att man ska ge varandra utmaningar och saker man ska göra. Okej. Man kan göra det på TS och även i SSO. Det hade varit jättekul. Okej, vi kan öva lite medan jag levlar. Okej, här har vi en lätt. Sasha? Ja? Gå fram till Felicia. Den då? Och så säger du att hon har en sjukt snygg outfit. Now we wait. Hon kanske inte ens är inne i spelet liksom. Kanske AFK. Kan jag vinka till henne? Kanske hon märker att det var jag som sa det. Det bästa är att ni ser relativt lika ut. Jag vet. Varför har ni båda valt det där tränset när det finns ett som passar till den där sadeln? Jag vet inte, för jag hade en annan sadel först. Okej. Moving on. Okej, då ska jag försöka komma på någonting du kan göra sen. Du kommer bara vara elak. Nej. Du kommer säga att jag ska göra kanintävlingen. Ja, den ska du också göra. Nej, nej, du får bara säga en sak åt gången. Okej, nu gör jag kanintävlingen. Okay. Det var din dare. Göra kanintävlingen. Du ska klara den under 50. Va? Sekunder. Det kommer ju aldrig att hända. Om jag inte gör det då, vad händer då? Då måste jag till, till utmaning. Nej. Ja, nu har du kul va? Ja. Nu satte du på race mode. Mm-hmm. Det är hans så här speedfärg. Nej, jag missar kaninen! Alltså jag hatar den där tävlingen så mycket, Sasha! Varför vill du att jag ska vara olycklig? Det var du som gav mig idén. Nej, för jag kom... Nej! Jo. Du sa ju till mig att... Alltså, jaha, du sa att jag skulle göra den under 50. Vet du vad mitt bästa resultat är på den här tävlingen? Nej. 49! Jag hittade inga kaniner! Jag menar, du får inte få över 50, så du har ju liksom bra chans. Nej, för jag är på 47 nu! Ja, oh. Nu är det på 53! Jag hittade fång i alla kaniner än! Jag gjorde den på 5 minuter. Ah! Hjälp! Jag fångar dem! Går det bra? Oj, jag råkar ta en bild. Jag bara, varför laggar det? Oj, så. Yes! Sasha, såg du vad bra jag var? Ja, du var jätteduktig. Jag gjorde dem på 20 sekunder. Nej. Nej. Vilken tävling ska du göra nu? Väderkvarnstävlingen. Men det är ju roligare om du också levlar. Ja, men jag har ju levlat. Kan jag inte levla en häst åt Riley eller något då? Eller Fiskis häst. Tänk vad glad hon skulle bli om hon kom in och hennes
Tiggis häst är fullevlad. Den är typ level 13 eller något nu. Ja, jag kan levla den. Har du hennes uppgifter? Nej, det har jag inte. Du får skicka dem. Ja, vänta, jag ska... Jag ska bara... göra klart tävlingen. Brum, brum. Åh, Sasha, det händer sjukt coola grejer nu. Oj! Jaha. Oj! Vad gör du? Nej, nej, alltså det går sjukt bra för mig. Mm-hmm. Det här då? Brum, brum. Sasha, jag gjorde väderkvarnstävlingen på 8 sekunder. Nej. Nej. Du fick börja om, va? Nej. Ja, okej. Okay. Älskar du, du låter förvånad. Mm. Jag är riktigt förvånad. Nej. Aj, mitt finger. Okej, vänta, jag ska... Mitt finger. Hä? Vad har du gjort med ditt finger? Jag så här knäckte det mot min haka. Jag ska bara... Wow! Oj, hästistar. Vänta, jag ska skicka uppgifterna till mig. Sasha, vad... Oj, oj, oj. Vad blir mitt straff för att jag inte klarade kanintävlingen på 50 sekunder? Någonting. Den första personen du ser i Star Stable. Aha. Måste du gruppa. Aha. När du gruppar henne så ska du skriva: jag önskar att jag var lika cool som du. Okej. Okay. Aj. Jag slog mig igen. Den här ses till level 14, den här vita. Ja, men det kanske... Den jag ska levla. Ja. Vart är du nu då? Marley. Massa personer här på... Ja, men jag är hos Marley. Hitta i alla fall, om du inte hittar någon. Kom till Marley. Jag kommer... Jag är till fiske, jag ska in och levla ditt häst. Jag tänkte då får en häst maxlevlad i alla fall när de väl får internet igen. Ja. Då kanske de blir lite glad. Ja, vad är det för ras på den här? Frisisk tiggishäst. Det var fin i den här manen. Den är jättefin. Jag har den här hästen. Men den har en tiggartass. Ah, men jag har den ju. Ja, också. Jo, då har jag. Jag var tvungen att tänka efter. Sasha, jag ska komma på en utmaning till dig. Ja, men du måste göra din först. Eller så får du säga eller en sanning. Okej. Okay. Du får välja sanning eller konsekvens typ. Ja, men då väljer jag en sanning då. Okej. Okay. Hur många gånger har du velat slå mig i ansiktet när vi har spelat ihop? Inga gånger faktiskt. Inte den enda? Nej. Okej. Okay. Jag ska bara göra klart tävlingen här, sen ska jag hitta någon människa. Jag kommer inte ihåg vad jag skulle säga dock. Du ska skriva: jag önskar att jag vore lika cool som du. Okej. Okay. Tänk om det blir typ någon människa som jag inte tycker om och så blir det jättekonstig stämning. Okej, okay, men du måste... Om du vet vem personen är så... Fast alltså det finns ingen jag tycker illa om. På spelet. Eller alltså, ja. Och de personerna som jag inte tycker om har iggat mig ändå. Eller de och de. Det är typ en person. Ja, den har iggat mig också. Det kommer en människa här. Va? Ja. Hon rinner in nu till Marley. Är det någon jag känner? Jag vet inte. Oj, jag blev så ivrig här. Vänta. Hon heter Monica någonting. Oj, men ja. Och du måste säga vad han skriver tillbaks.
Vad skulle jag skriva? Hej, jag önskar att jag var lika cool som du. Nej, kanske man skriver. Jag skriver inte. Hon har ju matchat jättefint. Ja. Skriver ni vän-chatten? Hon ska vi säga i chatten? Nej, känn... Ja, säg menar jag. Så, hon har inte svarat. Jag går ur gruppen. Har ni inte svarat? Nej. Jag är i grupp med henne, hon accepterar gruppinbjudan, men... Alltså, kanske stackars menar... människa, ja. Vi bara hoppar på henne sådär helt utan... Ah, ja. Ja, detsamma, hej då, skrev hon. Nej men åh, gulle. Aha, Sasha, nu är det din tur. Ja. Tror jag. Eller? Ja, jag ska säga någonting till dig, eller? Jag vet inte. Vad du... Nej. Fast... Ja. Ska jag bestämma vad du ska säga eller göra? Ja. Okay. Vad väljer du? Sanning eller konka? Sanning. Sanning. Ah, fan. Jag är dålig på frågor. Jag antar att du redan har fattat att jag spelar in det här. Ja. Just saying, jag vet hur din hjärna funkar. Jag spelar också in. Man. Jag måste ta... Jag vill ju ta något som inte är barntillåtet, men... Det känns som att du typ redan vet allt, men ja. Ja. Oj då! Oj då! Jag måste... Ska du googla? Jag måste också googla fram bra frågor sen. Fast jag orkar inte, min telefon ligger på laddning. Just, hade du ett bra första intryck av mig när jag kom med i klubben? Alltså... Nej, jag skojar bara. Jo, det hade jag faktiskt. Jag tyckte du verkade... Alltså, det verkade som att du hade väldigt rolig humor. Men du var ju väldigt blyg i början. Så jag typ, hon måste prata mer med oss. Men det löste sig sen. Ja. Mhm. Särskilt sanning eller konsekvens? Ta konka nu då. Okej. Okay. Jag måste se dig. Okej. Okay. Jag har en utmaning-ish, typ. Du ska levla hela rundan utan trends. På hästen. Okej. Okay. Om du tar på trendset igen så kommer du få ett straff. Okej. Okay. Inte för att jag ser dig nu, men... Nej, men jag har utan träns här. Det är ju stackars fisken som folk kommer undra bara, varför springer du runt utan träns? Ja. Jag tänkte inte på det. Jag tänkte bara, vad mycket starkons jag hade fått det plötsligt. Fast det var inte mina. Åh, nej. Eller hon har 5000, jag har bara 139 på bits. Va? Men det kommer ju... Hur mycket starcoins har jag ens? Vart står det där? Ja, vi har 5000. Jag tänkte köpa en halflinger. Det är din tur. Ja. Sanning eller konka då? Jag säger konsekvens nu. Jag är helt fega varje gång. Du kan bara få mig att göra pinsamma grejer hela tiden. Jag tänker på att du måste skriva något. Oh, men gud, nej.
Jag måste komma på något bra. Kommer jag få chatten upp i videon? Fast det är för sig, om man skriver det globala så vet man ändå att alla kan se det. Då tycker inte jag det spelar någon roll om jag är med det på en video. Nej. Eller? Levlar du eller står du och latar dig någonstans? Nej, jag levlar. Jag kommer in i mål nu snart. Jaha. Okej. Okay. Vad ska jag skriva i global då? Jag har inte tillgång till global här. Vänta, jag måste gå upp hit bort. Du ska skriva... Och så är det ju kväll med, så att... Ska skriva honom... Åh, Sasha. Vänta, alltså jag... Alltså det jag tänker på... Alltså jag kommer på massor idéer, men det är inte så barnvänligt. Ja, jag vill inte bli avstängd. Nej. Eller få en varning. Jag är duktig och sköter mig. Du ska skriva i global, men jag ska bara klä på mig så kommer jag snart. Jag tror inte man får skriva klä faktiskt. Nej, det är fel. Jag tänkte... Har du några tips på hur man får bort vårdor? Men det kan jag skriva. Kan du? Jag gör det. Nej. Vänta. Jag fuskar inte. Alltså det som är både bra och dåligt med globala på kvällstid, eller vad är klockan ens? Klockan är 10:11. Det är ju typ att det är äldre spelare inne oftast, om det inte är typ lov och helger. Och det kan bli ganska galna diskussioner, men det kan vara tyst väldigt, väldigt länge också. Det är ingen som svarar. Nej, men det är ju folk inne. Det stod ju folk vid Fort Pinta. De kanske ser. Satt i halsen. Okej, okay, vi fortsätter lövla. Jag har en tävling kvar här. Nu är det din tur, Sasha. Jag har också en tävling. Jag väljer sanning nu då. Ja, lite varannan. Har du någonsin tänkt att någon har kommit till ett event med så ful outfit att du har undrat ifall de har satt ihop den på skoj eller inte? Nej, alltså inte har jag tänkt så, men jag kanske har tänkt att det där kanske inte var så matchat vad jag någon gång har tänkt. Okej. Okay. Vad väljer du sen? Vi försöker ta varannan, men sanning. Okay. Har du någon gång fått ett jättedåligt så här, första intryck? Av någon i klubben. Så här att du inte gillat personen. Men sen har börjat gilla den väldigt mycket. Alltså inte att jag har ändrat uppfattning om dem, nej. Det var en som jag gick som gick med. Som jag kände typ att nja, så här om. Men den personen är inte kvar. Jag tror du vet vem jag menar. Alltså den var inte med länge alls. Alltså det kliar på mitt ben. Vänta, jag kan inte rida och prata samtidigt som jag kliar. Så. Sanning eller konsekvenser? Konka. Konka.
Jaha, då, jag kan inte säga konsekvens så bra, så jag säger alltid. Söt. Varför har hon... Jaha! Hennes häst var så mörk med tyglarna, så att det såg ut som att det inte var några tyglar på tränset. Jag vill att du ska skritta hela den här tävlingen. Skritta? Yes! Åh, fy fan, men jag kommer inte kunna hinna. Good luck, have fun! Fan. Om du fuskar så kommer jag se det på din video. Ja. Och alla andra också. Men får jag trava om jag inte hinner fram till? Ja, i värsta fall får du trava om du inte hinner fram till kontrollen, ja. Jag har fått en väninbjudan, men jag vågar inte acceptera vänner på hennes konto. Eller så går vän, bli vän med alla. Bara, jag har fixat dina hästar och du har fått vänner! Grattis! Alltså det här kommer ju ta jättelång tid. Ja. Där du bara. Nej, jag måste fort. Nej! Jag var tvungen att springa lite. Jag kom på att jag måste vänta på dig sen. Ja. Ja, Sasha. Ja. Ja! Jag säger sanning igen, för nu är du på hämndhumör. Sanning. Mm-hmm. Kan man ge sanning till Konka? Nej. Alltså det här kommer ju ta jättelång tid. Ja, men om du klagar mindre och rider mer så går det nog fortare, ska vi se. Ja, men vänta, jag hinner ju inte. Den där kommer jättelångt på. Ja, du ska ställa en fråga också. Ja. Har du och Magnus planerat barn i framtiden? Ja, alltså så... Ja. Nu tycker jag att det passar liksom. Just nu så har vi så mycket med... Och fixa med huset och så. Ja, men ni vill ha barn, ja. Jag tappade min telefon bakom min dator. Okej, Sasha, jag ger upp. Du kan få springa nu. Ja, sjukt tack. Jobbigt att vänta. Jag vet. Jag kommer just på den här ridhusstigen. Va? Är du bara där? Ja. Okej, jag är inte så arg. Det var jobbigt. Oj. Okej, Sasha, sanning eller konsekvens? Tar jag sanning. Okej. Brukar du någonsin använda ett par trosor mer än en dag? Ja. Okej. Jag är äcklig. Men det sa jag inte! Okej, nu är det jag. Eller det är du, fast jag. Du... Vad ska du ha för något? Nej, just det. Jag tar konsekvens. Du ska göra alla tre banor utan att vrida kameran. Vad sa du? Och bara ha arbetsgalopp. Nej, det blir svårare. Full fräs och inte vrida kameran på alla tre banor. Alltså har inte fisken sjukt snygg? Ursäkta? Ja. Du har ju trends på dig. Jag skulle inte jag. Du sa ju en bana. Det är resten av levlingen. Jaha. Nej, du får ha trends. Det ser bättre ut med trends. Har inte fisken en sjukt snygg outfit, eller? Ja. Det var jag som gjorde den. Jag snor den sen. Ja. Okej, ska jag göra alla tre tävlingarna i ridhuset i full fräs utan att vrida kameran? Ja. Okej. Alltså jag måste bara visa här. Ni ser ju om jag vrider kameran eller flyttar den. Om jag vrider kameran så försvinner muspekaren. Så jag ska försöka lägga den någonstans bara så att den syns. Lägg den i mitten av. Åh, det här kommer gå så dåligt. Alltså du är så ond. Säger du så jag ska skriva. Du hade roligt. Du uppskattade Jorviks vackra natur under tiden. Ja. Okej.
Vi får göra det här till en serie. Ja. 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 Och så får de som vill skicka in förslag. Utmaningar. Ja. Precis. Varför min... Där. Okej, okay, där är musen nu. Måste jag fullfräsa? Ja. Men det kan jag ju inte. Då kommer jag inte kunna ta mig runt banan. Jag hittar inte vart det hindret. Okej, du får stanna ner när du ska svänga och grejer. Ja, vad snällt. Särskilt sanning eller konsekvens? Konsekvens. Okej. Du ska fyllehoppa första banan här inne. Alltså, vart är ens där? Men behöver inte jag din hjälp med det? Jo, det behöver du kanske. Ja. Då var ju inte det något kul. Ah! Nej! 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 Sluta skratta! Jag måste komma på något som du ska göra. Sasha, det här är jättejobbigt och det tar jättelång tid! Nej, du är jätteduktig. Mm-hmm. Tänkte du kanske bli pro på ridhusbanorna sen. Jaha, ja. På grund av mig. Så! Det var jobbigt att inte få ta på musen. Käften, Sasha! Gud, dagens citat! Test! Sluta! Okay. Jag vet att du fortfarande skrattar. Jag menar inte så. Hjälp! Nej men, hallå! Jag måste komma på en utmaning till dig med. Det hade varit roligare att göra på dagen när det är lite mer folk inne, men... Ja. Men det är en människa här! Ja. Gå fram till Lina. Ja. Och så frågar du henne hur man lär sig att hoppa, för du vill göra hoppbanorna. Alltså, förlåt alla människor som blir offer för våra dumheter. Har du skrivit? Ja. Jag tror att jag är efterbliven eller fiskig här. Åh oh, nej, stackars fiskig! Ja, men så länge vi inte skriver något dumt så kan få en typ anmäld eller så, så får du inte bli arg, eller? Nej, det tror jag inte. Måste göra ett uppdrag, skrev hon. Ja. Hon är snäll som hjälp i alla fall. Okej, okay, Sasha, du är fri. Ja. Eller så får du ta här om du kan. Åh, kolla, hon hjälper mig. Gulle! Jag hade typ bara, du är typ, vad är fiske för level? 18, 19? 19. Kan man ens ta sig så högt upp i level om man inte har tagit uppdraget med hoppningen? Jag vet inte. Alltså, så snäll! Ja. Din tur, Sasha. Jag misslyckas att ta. Men kolla, jag ska trycka på. Jag måste ju skriva att vi... Jag vill skriva att vi leker sanning och konsekvens bara. Oj! Sasha, det är din tur. Och jag väljer... sanning den här gången. Ja. Nej tack, skrev hon. Nej, okej. Okay. Okay. Hon vill inte leka med oss. Okej, jag frågar. Alltså, har min stol rullar iväg. En vecka utan att duscha? Nej. Okej. Okay. Jag mår så sjukt dåligt om jag inte får duscha minst varannan dag i alla fall. Duscha är typ min, jag vet inte, terapi. Alltså om jag är typ ledsen eller om jag är sjuk eller vad som helst så står jag i duschen. Jämt. Ja. Hon måste ju ha varit över, undrar om hon var över 18 år då. Nej. Det är så kul.
min tur då. Mm. Jag kan ta en sanning. Okej. Har du någonsin låtit bli att prata med någon för att den personen hade dålig andedräkt? Nej, men jag har tagit ett steg bakåt. Okej. Du är helt enkelt en snällare människa än vad jag är. Ja. Ja! Nej, alltså... Jag menar att jag... Ja. Jag menar att jag är väldigt snäll. Mm. Men jag menar att jag är snäll. Jag tar på musen hela tiden nu. Varför jag får. Jag säger konsekvens. Hej. Oj då. När vi tar Fågelskrämsåsen. Ja. Då ska du trava genom banan. Trava genom hela den banan? Alltså du gjorde mig precis så upprörd att jag fick hicka. Ja. Oh. Okej, okay. Ja men visst. Vi tar den efter här så det inte tar så lång tid. Ja. Ja, Sasha, sanning eller konsekvens? Konsekvens. Okej. Jag vill att du går in på Instagram. Ja. Och sen så skriver du: vart har de Malmös bästa pizzor i Stockholm? Okej. Okay. Jag ska göra det nu. Jag tar en svart bild här. Alltså din största är väl Instagram, inte din... Ja. IRL Instagram. Okej, vart har de Malmös bästa... Pizzor. Pizzor. I Stockholm. Ja. Jag är så övertrött så jag tycker att allt är sjukt kul. Det här blir kul. Undrar om Fire Rangers fortfarande var vakna. Okej. Jag ska bara göra den andra banan så länge. Jag gör också andra banan nu. Alltså jag kommer ihåg när de här banorna kom. Jag tyckte att de var svåra. Jag kraschade i allt. Det är klart du gjorde. Oj. Vad var det du sa? Det var väldigt svårt att inte få ta på musen. Tyst, sluta. Jag måste komma ihåg det här citatet. Det är ingen fara, du kommer ha glömt det imorgon. Oj, stubbe. Oj, staket! Nej, Estis! Schapp! Jag ser dig. Nej. Ja. Jag saknar fisk. Ja. Typ jättemycket. Måste komma snart. Ja. Nu ska jag få internet 10 april, va? Ja. Det är inte jättelångt kvar, men ändå alldeles för länge. Fuck, det var bara de inne på min andra server. Då hade man kunnat göra något kul. Har du gjort båda banorna? Ja. Okej. Okay. Jag springer till Fågelskräms. Yes. Men alltså, går den så klarar den i trav? Jag vet inte. Nej, det märker vi. Jag måste...
Jag måste kolla om någon har kommenterat något på din Instagram. Oj då. Oops. Alltså stackars häst. Nej, det är bara en person som gillar bilden. Och det var jag. Nej, det var någon annan. Jag gillar den nu. Men varför kommenterat folk? Du la upp det för 2 minuter sedan. Ja, inte så. I det här laget så brukar man ju ha 30 kommentarer. Är det så? Nej. På min senaste bild så har jag 3, fast det var den där videon. På min bild så har jag 6. Vad sa du? Jag sa att jag har 6 kommentarer. Nej, det sa du inte. Jo, det sa jag. Du sa på min bild så har jag 6. Nej, på min bild så har jag 6 kommentarer. Nej, Sasha, det sa du inte. Jo, det sa jag. Nej. Jo. Okej, bara trava nu. Jag har aldrig ens försökt det här innan. Nej. Prr. Jag tror inte att jag hinner mellan... Är det ju kanske, men det är precis att jag hinner emellan pilarna. Alltså, jag är ju urhäst också, du får tänka på det. Han är inte så snabb. Vad sa det? Ja, men det här går bra. Lugnt och stabilt. Nej, vad gör du? Du kan inte skriva mitt i alltihopa! Alltså, han är så set. Ah, nej, nej! Sasha, det går inte. Okej, du får öka ett steg då. Okej, så jag får kort galoppa. Ja. Tjena, Sego! Hur taskig du är! Okej, men sen när du kommer ut från den där grinden så får du full galoppera. Okej, nice. Det är bara upp och ner för backen. Okej. Du behöver ta dig. Brummeli, brummeli, brum, brum, brum. Här går alldeles galant. Sasha, det är din tur, sanning eller konsekvens? Sanning. Okej. Men kan man ändra sanning att man också kan ställa en fråga? Jag vet inte, alltså indirekt så är det väl vi som hittar på reglerna, antar jag. Ja, jag tänkte att man alltså ställer något som inte behöver vara en ja-nej-fråga. Mm. Men jag ska ställa en fråga till dig nu, eller hur? Ja. Jag kommer inte på något. Man frågar är svårt. Ja, men alltså precis, jag känner att vi så typ öppna med varandra, så att, är det någonting jag undrar så bara frågar jag ju dig vanligtvis, och det är jättesvårt när jag ska komma på en fråga. Ja. Alltså jag kommer inte på någonting. Nej, men ska man... Nej! Jag får börja om. Jag kom nästan ner till grinden för jag full galoppa. Ja, du får ta nice. Full fräs. Har du någonsin slagit någon? Alltså på riktigt slagit någon för att göra den illa? Alltså inte typ så här bråkat på skoj eller så? Ja. Okej. Okay. Du är så jävla farlig. Jag var jävla arg då. Hade någon tagit dina bananer? Ja. Åh oh, nej! Hon köpte alla i affären så jag blev så jävla arg. Alltså jag kan typ se dig springa efter en liten tant så här och du bara ge mig bananerna! Jag säger sanning nu. Annars måste jag kortgaloppa eller trava eller något annat. Ställa samma fråga. Va? Får man ställa samma fråga? Ja, det får man väl. Nu blir jag nyfiken om du har slagit någon. Ja. Eller alltså, inte så att jag brukar gå ut och slå folk, men ja, det har hänt. Okej. Okay. Jag tror jag berättat för dig om det också. Vänta, jag skriver på Facebook.
Jag gör det. Jag känner att jag kan inte berätta det här. Sanning eller konsekvens? Jag tar konsekvens. Varför vill den bara... du ska... Vi måste vänta tills vi kommer till globala. Okej. Men ska vi ta taxin till Jasper? Nej, taxin från Jasper. Nej, vi kan springa. Vi kan springa. Ja. Jag har skrivit nu. Ja, just ja. Fett farlig och så. Det berättar du ju. Hon förtjänar det. Ja. Vi skiter i globala från Fiskus konto, känner jag. Så att jag har en ny konsekvens till dig här. En ny utmaning, så att säga. Oj! Åh, min häst åkte ner i vattnet. Då var han inte blå mer, utan då blev han så här ren. Nice. Yeah. Vad ska jag göra? Du säger, kom. Jag vill att du tar dig upp på taket. Du får 3 försök på dig. Fy helvete. Det där är som... Yeah. Du måste stå där uppe. Det var 1 försök. Bara 3 försök? Ja, du har 3 försök på dig, men det, du har missbrukat 1, tänkte jag säga. Du har förbrukat 1. Ja, men för fan. Det här går inget bra. Jag ser det. Det var 2 försök. Sista... Sista chansen nu. Det? Ja, det vet inte du. Nej. Okej. Från och med nu och tills den här veckan är slut så måste du presentera dig som bananen Sasha varenda gång du loggar in i klubbchatten. Du måste skriva hej, det är jag som är bananen Sasha. Oh, gud. Måste jag säga så på 10 också när jag kommer in? Ja. Nej! Det hade jag inte tänkt på, men... Åh! Nu är det för sent. Såg du? Jag såg. Var i luften och sprattlade som en liten fisk. Okej, din tur. Nu väljer du konka, va? Nej, för du kommer göra något dumt. Nej. För nu har du suttit och planerat något, så jag säger sanning. Ja. Alltså när jag rider på den här hästen så får jag upp så här små grodorna i huvudet. Okej, en stämning. Alltså det här med frågor är så jävla så. Alltså, så. Sasha! Ja? Needs help. Vad har du gjort? Har du fastnat? Nej. Det var inget. Du kom loss. Sa du sanning? Skulle jag fråga dig något? Nej, jag skulle fråga dig. Jaha. God. Jag orkar inte med mig själv. Har du någon gång fått någon att gråta i verkligheten och så att du fått dåligt samvete? Äh.
Alltså... Nej. Alltså jag har inte fått dåligt samvete efteråt. Alltså jag är så hemsk. Okej, jag väljer sanning. Vad är du mest nöjd med dig själv? Alltså på kroppen eller? Det är det första du kommer att tänka på när jag frågar dig vad du är nöjd med dig själv. Det kan vara en egenskap eller en kroppsdel eller... Jag är ganska duktig på att rita. Ja, det är du. Jag är nöjd. Varför kan jag göra någonting bra? Du är bra på mycket, lägg av nu. Det Sasha vill är att ni ska skriva att hon är sjukt bra i kommentarsfältet. Vad väljer du nu då? Jag väljer... Vad valde jag senast? Sanning valde du. Ja, då väljer jag konsekvens nu. Nej! Jo. Nej! Du ska skriva på Instagram. Där kommer sluta med serien Onyx. Ja, men det kommer ju gå ut över Fiske också. Då kommer de ju skriva till henne. Okej, vänta. Det är något annat då. Nu kommer jag inte på något. Jag tror att du ska göra något. Vad kan man göra för roligt? Alltså du är så ond. Jag är bara snäll. Ja, men jag missar en pil! Backa snabbare! Nej, jag är för långt ifrån. Jag får börja om. Orkar inte. Alltså har folk inte... Jag måste komma på någonting. Vad gör du? Inget! Skrattar du åt någonting? Nej. Har någon kommenterat? Nej. Ja, du läste mina kommentarer på Instagram, va? Sasha, vad snackar du? Jag väntar fortfarande på min dare här. Ja! Ja! Fan, jag kommer inte på någonting. Nej. Säg sanning istället då. Ja! Nej! Skriva ett inlägg uh-huh. på Instagram att du vill att alla ska nu kalla dig för Janne när de ser dig i spelet. Ja, men jag kommer ju behöva ta bort det sen för det förstör mitt flöde. Du får lägga till en sån där fin bild som du alltid gör. Och sen skriva. Vad? Ja, det ska ligga kvar. Men hur länge ska vi ha kvar de här inläggen på Instagram? En timme. Okej, du får ha kvar den en timme. Jag har redan printat in så jag vet när du la upp den. Ja. Jag ska bara göra klart banan. Sasha, sanning eller konsekvens? Va? Jag får inte ta konsekvens. Men jag gör det ändå. Okej.
Vänta, jag måste ju bara skriva mitt inlägg. Ja. Vad skulle jag skriva? Jag ska skriva, hej. Alla ni som ser mig i spelet. Vänta, jag måste ha en bild först. Från och med nu så vill jag att ni ska kalla mig Janne. Nej, farbror Janne. Men jag har ju ingen bild. Jag har en bild på en korv. Du har säkert massa bilder i datorn. Nej. Rensat. Mm. Vad ska jag skriva? Hej. Hej. Alla ni som träffar på mig i spelet, från och med nu vill jag att ni ska kalla mig för farbror Janne. Vad gjorde vi? Ja, vadå, vad gjorde vi? Vad skulle du göra? Skulle du göra en... Jag skulle ta... Vens. Okej, okay, jag har lagt... Inlägg? Ja! Okej, okay, alltså, du är så jävla dum! Har du gjort alla banor här? Ja. Okej, okay, du fick en konsekvens. Jag vill att du ska levla nästa bana ståendes. Vadå ståendes? Så att du står upp och inte sitter ner i stolen. Jaha! Jag tänkte att du tar stolen, man står i startstable. Ska vi ringa... Vänta, jag måste lämna in tävlingen. Sen kan vi väl ringa hem, för då har vi inte gjort för pinta tävlingen, eller? Nej. Och så tar vi den istället för att sitta och vänta på färja och grejer. Mitt hår är fortfarande blött som jag duschade! Åh oh, nej! Okay. Oj, här står det en massa människor. Är det folk här? Det var en. Ska vara med. Okej. Jag säger... Jag måste ställa mig upp. Jag säger sanning. Sanning? Ja. Ah. Står du upp nu? Ja, jag står. Skicka en snap också. Nej, jag tror dig. Fan vad svårt det är att sätta på skärmen. Sanning. Aha. Eller fråga. Sanning eller fråga? Ja. Ah. Eller, ja, alltså sanning är ju som... Ja, du vet. Vad frågar, alltså? Ja, alltså, det här var skit. Du bara, jag vill inte veta något om dig. Nej. Jag vet ju så mycket. Tror du, ja. Berätta någonting. Själv, som ingen annan vet. Om mig själv, som ingen annan vet? Ja. Något som du inte har berättat. Som jag inte har berättat för någon. Alltså typ en hemlighet. Ja. Du har någon. När jag var liten så slängde jag alla disktrasor som min mamma köpte i pannan, alltså i alltså vedpannan. Den man eldade med. Alltså när hon köpte nya och de var så här fortfarande inplastade typ. Så kastade jag dem i pannan, för vi eldade med ved då, så precis som vi gör hemma hos oss nu. För att jag hatar disktrasor så mycket, och min stuvpappa, alltså han så här snål smålänning typ. Så han tyckte att vi ska använda disktrasor och inte torka med hushållspapper, och disktrasor är det äckligaste jag vet.
Så jag ville inte ta i dem. Och min mamma bad mig alltid så här, torka av bordet typ efter maten eller torka av diskbänken eller någonting. Och fanns det inga disktrasor så fick jag använda hushållspapper. Så jag såg till att det aldrig fanns några disktrasor. Det tror jag faktiskt aldrig har berättat för någon. Alltså det var, ja. Så snik. Men det måste mata hästis. Vi måste kolla om någon har... Vad gör hon för någonting? Vem? Hon glider runt i cirklar här. Nej, hon travar runt med sin häst. Det gjorde hon för mig. För mig gled hon. Jag är så söta. Har du fått kommentarer? Ja. Kolla. Alltså, jag har så mycket hö. Okej, Sasha, sanning eller konsekvens? Utan sanning. När var första gången du skolkade, om du har skolkat, och varför? Oj. Ja, just det, kom, vi ska till Morland. Jag minns inte första gången jag skolkade. Men jag minns en gång att jag skolkade för att gå hem och kolla på våra bästa år. Va? Är du allvarlig nu? Ja. Oh. Okay. Var varje dag den veckan så gick jag alltid hem och kollade våra bästa år. Istället för att gå på idrotten. Det var så gulligt. Okej, okay. Jag säger konsekvens nu. Det är nästan lättare det när det är mycket fler människor än om det skulle vara dag. Du ska göra... Oj. Hör du? Va? Inget? Du ska göra den här banan. Ja. Det är tärnsbana. Du ska inte kolla rakt på skärmen utan du ska kolla lite snett. Att du ser typ skärmen från sidan om. Menar du så jag har ändrat kameravinkeln? Nej, alltså dina ögon. Ska jag sitta och vrida mig menar du? Ja, du vet du hur gammal och stel jag är? Du ska kolla lite snett så att du knappt ser banan. Men att du ser den från typ sidsled. Ja, men alltså så, det är ju ingen utmaning för min del, för så brukar jag ju tävla när jag tittar på serier samtidigt. Då sitter jag och tittar på andra skärmen. Nej, man får inte ändra sig. Fan. Lagt kort ligger och så vidare. Jag tänkte säga att då kan du ju blunda och göra den. Okej, jag blundar nu. Men jag är nästan i mål. Mål. Jag blundar. Är jag ens kvar på banan? Jag vet inte, David, vänta, jag sprang utanför banan. Jag måste gå tillbaka till banan igen. Jag kom i mål. Okej, okay. Sanning eller konsekvens, Sasha? Jag tar konsekvens. Okej, okay. Säg till hon som står här att hennes outfit skulle vara snyggare i rosa. Jag är ju på fiskiskonto. Ja, skriv typ: jag tycker din outfit är jättefin, men jag tycker att samma outfit skulle vara jättefin i rosa också. Men då är det fan inget taskigt. Men skriv det till nästa som kom springande där. Det kom ju någon springande. Att jag går in. Men här, du kan skriva så här: slash Sasha Dust Girl. Nu springer de iväg. Vänta, det står en här. Vad ska jag skriva? Jag gillar din outfit. Men jag tror den skulle vara jättefin i rosa också. Och så skriver du slash Sasha Dust Girl. Hur går det då? Oj. Nej, hon säger ingenting. Nej. Har du gått till en NPC, ditt pucko? Nej, alltså, det skulle inte förvåna mig. Vart är du?
Jag är framför stallet. Det står någon Denise Swiftborn här. Det gör det ju inte, det står Sofia här. Men hon står här, nu står jag i henne. Jaha, ja. Hon har en Mustang. Okej. Ja. Vi fortsätter. Aja. Vad väljer du nu då? Sanning tror jag, för jag tog konsekvens nyss, va? Ja. Ja, då säger jag sanning. Hur gammal var du när du började sminka dig? Oj. Alltså menar du typ så här sminka mig? Men typ såhär mascara, ögonskugga och sånt. Jag var väl kanske 10. Då brukade jag ta typ alltså lite mascara och läppglans typ på skoldiskorna. Det var inte så att jag sminkade mig varje dag, absolut inte. Men då var det väl mer alltså använt typ på skoldiskorna. För då brukade vi samlas innan diskon typ några tjejer i klassen. Eller typ de flesta tjejerna i klassen. Och så lånade vi varandra smink typ sjukt ohygieniskt. Men det var så vi gjorde på den tiden. Mm. Vad gör du? Inget. Jag har någonting. Vem? Jag? Du failade. Va? Kraschade in i någonting då? Nej. Hörde du att hundis skakade på sina öron nyss? Det är flopp, flopp, flopp. Jag tar sanning nu då. Okej. Vad är det längsta du har gått utan att byta lakan eller sängkläder i din säng? Det vill du inte veta. Jo, det vill jag! 2 månader. Vad sa du? Kanske 2 månader. Sov du i sängen under tiden eller var du bortrest? Sasha! Okej. Okay. Mm. Jag är nasty. Alltså. Aha. Jag säger... jag säger... sanning. Igen. Tog jag inte det innan? Jo. Ja, men då tar jag det igen. Nej. Vad är det äckligaste du någonsin har gjort? Det äckligaste som, alltså, som någon annan skulle tycka var äckligt eller som jag tyckte var äckligt? Som du tycker är äckligt. Är han tävling kvar? Alltså typ det äckligaste jag har varit med om. Varning för dem som inte tycker om när man pratar om spyor. Var när min kompis kräktes rakt över mig. För att han var jättesjuk. Alltså han kunde inte rå för det. Han hade inte druckit så han spydde inte för det. Utan han var magsjuk. Och han kräktes rakt över mig. Alltså det var rätt äckligt. Han hade så här. Okej, vi ska inte gå in på detaljer. Jag har spytt mamma på ryggen. Va? Hon böjde sig ner. Och så spydde jag på henne. Alltså Sasha, du är så sjuk. Sen har jag spytt på en tjej på krogen också. Abbe! Sasha. Jag mådde illa. Och jag sprang till toaletten. Och det var folk överallt. Och de knuffade sig. Och det var någon som knuffade på mig. Och så... knuffade mig i magen så då spydde jag på henne så knuffade mig. Så satt i halsen. Du då? Kom, vi gå till Häblä. Jag tänkte vi kunde rida till värdshuset så tar vi transporten därifrån till något. Jag kan ta konsekvens nu då. Okej. Okay. Oj. Du ska... vänta, vart är du? Jag är bakom dig. Okej, okay, du ska backa.
med mig samtidigt som jag skrittar. Men du måste vara framför mig. Tills vi kommer till bron. Okej, okay, tills vi kommer upp i kullen, annars kommer jag inte orka mer. Du gör saker som drabbar dig själv. Jag vet, och jag är världens sämsta tålamod med. Jag blir jättefrustrerad när det inte går fort. Mm. Okej, okay, jag säger konsekvens. Okej. Okay. Åh. Oh. Du ska skriva i våran droppvis-chat att Magnus gick ner på dig och du fesade ner. Alltså Sasha! Du kanske får censurera det där. Nej, då är du som sa. Okej. Det är bara du som har läst den så länge. Linda också. Damn it. Du ska få låta det vara kvar. En timme sen får du säga. Okej. Okay. Alltså jag bryr mig inte så. Alltså jag skäms liksom inte över grejer så. Så det bara, det är kanske inte någonting jag hade valt att berätta om det väl hade hänt. Men, meh. Åh gud. Ja, Sasha, sanning eller konsekvens? Sanning! Sanning! Ja! Men fan, hon fick ett pussel! Gud, vart åkte du? Jarla fälten! Ja. Måste komma på någonting. Du sa sanning, va? Ja. Brukar du någonsin låtsas att du inte är vid datorn för att slippa prata med folk på Star Stable? Ja. Okej. Ibland så vill man bara ta det lugnt i spelet. Okej. Jag säger sanning nu, för du är fan elak mot mig. Har du någon gång ignorerat en spelare och sagt att du ska logga ut fast du inte har loggat ut? Alltså typ att du har sagt att jag ska logga ut nu och så har du ignorerat henne. Mm. Eller personen. Ja, men det var länge sedan, för att nu kan man ju bjuda in folk i grupp ifrån chatten och så. Ja. Så att man kan se vart de, eller inte se vart de är, men ja. Ja. Men innan så har det absolut hänt. Men då var det när folk var så här, alltså jobbiga. Alltså att de verkligen inte kunde ta ett nej. Eller så. Alltså att de verkligen inte hade någon respekt för att jag inte ville typ leka med dem just då. Mm. Men det har hänt. Men det, jag måste nog säga att det var nog något år sedan i alla fall. Mm. Jag kan inte komma på att jag gjort det nyligen. Ja, Sasha. Okej, jag tar väl konka då. Ja, vänta, jag ska bara komma på något bra. Jag måste göra så här.
Nej. Vad är det här nu då? Va? Det är något jävla. Jag är ju mitt i en tävling här. Ja, jag är med. Ja, vi får vänta tills du har gjort klart då. Varför är det som kommenterar chatten? Chatt? Jaha. Ja. Har de en sätt då? Ja, alltså... Linda har sett... Och Ambra har sett det. Och Malin har sett det, står det. Och Sofia. Eller vad heter hon? Hon heter Sofia. Oj, oj! Sasha, jag har en konsekvens redo för dig. Okej. Okay. Men jag måste vänta. Eller, nej, du måste vänta. Jag ska bara ta mig i mål först. Är du färdig med tävlingarna? Ja, det är jag. Kan du komma bort till transporten? Där vid havret, du vet. Havret, havren. Där vid Jalafälten. Ja. Vad ska jag göra här? Vänta på mig. Kommer strax. Nej. Vi ses snart level 15. Nice. Min häst har inte jättelångt kvar till level 14. Okej, jag vill att du blundar. Okej. Och så går du... Blundar du nu? Ja. Gå ett steg framåt. Ett till. Och så svänger du till höger. Stopp där, ja. Och så går du rakt fram. Och sen bara klickar du på någonting. Du får inte titta än. Ja, nu har jag klickat. Jag vet inte, ska jag klicka hela tiden? Nu får du titta. Jaha. Vart är du? Det vet inte du. Hur som helst. Jag är i Stormgården. Hur kom du ens dit? Ja, jag transport. Jag hade tänkt säga att du skulle ta dig dit tillbaka därifrån utan att åka transport, men det tar för lång tid. Drömmar dig själv igen. Ja. Jag ser jordriksfallet härifrån. Jag med. Ja. Okej, nu går vi ner till Månskärbyn. Jag tror vi tar den tävlingen också, sen tror jag det räcker för idag, va? Vi vill spela in en timme. Okej, jag säger sanning nu. Ja. Vad är det pinsammaste du har varit med om? Sasha, har du googlat frågor nu? Nej. Jo, det har du. Nej, det har jag inte. Jo. Mobbet. Har du inte googlat? Jo, det har du. Nej. Okej. Vänta, får jag välja en ny? Okej.
Har du någon gång fuskat på ett prov? Ja. Många gånger? Nej. En gång? Eller två, tre? Många gånger? Alltså, kanske mer än en, men färre än fem. Okej. Okay. Hur har du fuskat då? Vad är det för förhör nu, bra? jag hade min mobil och skickade mattetalan på sms till min kompis som var bättre på matte än mig. Och så skrev hon svaren. Hej. Ja? Jag tar... sanning. Sanning? Ja. Har du någon gång varit... attraherad av någon kompis partner? Alltså typ känt att han eller hon var snygg och att du hade kunnat tänka dig att vara med hen? Ja, tyvärr. Ja. Jag tycker vi... Oj, vi avrundar här. Ja. Nu är vi typ på samma ställe och så. Men jag vet inte. Tyckte ni att det här var en kul grej så får ni skriva det. Och tyckte ni att det var jättetråkigt så skriv det då. Och vill ni ha fler sådana videos så får ni gärna skriva förslag på utmaningar som vi kan ge varandra. Och frågor. Ja. Fast frågor blir ju kanske lite som de vanliga levlingshängen för min del. Ja. Men man kan ju göra så här att... Om de vill att du ska göra utmaningar till mig, kommentera dem under din video. Ja. Och utmaningar jag ska ge till dig, så kommentera dem under min video. Ja. Det blir bra. Ja. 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 Mip. Mip. Vill vi säga hej då här nu då? Ja, bye bye. Hej då!